Nu ska det handla om de som kände sig dömda på förhand. De som vill berätta sin bild av en funktionsnedsättning, av ett handikapp. Ja, men de vill ändra på attityder och de vill krossa det som de kallar för CP-myten. Och det kan man väl verkligen säga att ni gör, tjejer, med den här boken Födda med trasiga vingar. Två liv, två CP-skador. Mm. Stina Milne-Palmqvist och Maria Sundelin, god morgon och välkomna hit. Tack. Tack så mycket. God morgon. Födda med trasiga vingar, vad... Var kommer titeln ifrån? Den kommer från en dikt som jag skrev för ganska många år sedan. Då hette den Född med trasiga vingar eftersom jag skrev den utifrån mig själv då. Mm. Om jag skulle be dig läsa den dikten för att få en bild av vad den här boken handlar om. Skulle det vara okej? Jajamensan, det går bra. Varsågod. Född med trasiga vingar. Jag är inte förbjuden att flyga. Bara född med trasiga vingar. Jag är inte hindrad att leva, bara fångad i gränslandet. Jag är kanske inte värd mindre, bara stämplad för livet. Jag har byggt en mur för att inte rasa totalt. Men någonstans har jag lärt mig att trasiga vingar duger, att gränslandet ger en annan syn och att stämpeln för livet inte ska få bli mitt fall. Jättefint. Fint. Berätta vad det är för slags CP-skador ni två har. Ska du börja? Ja, jag har en av de lättaste varianter av en CP-skada man kan ha. Mm. Och för mig har CP-skadan så inneburit mer att jag har fått kämpa lite grann för att känna att jag ska höra hemma någonstans. Mm. För många som själva har en funktionsnedsättning som kanske är en aning, vad ska man säga, grövre eller större än min, de ser mig inte som funktionshindrad, medan personer som inte har någon form av funktionsnedsättning ser mig som funktionshindrad. Så jag har fått kämpa väldigt mycket för att känna att jag får ta plats och jag får vara den jag är. Mm. Hur har ditt liv sett ut? Mitt liv, det har varit lite annorlunda i och med att min funktionsnedsättning, den är så uppenbar. Man ser rullstolen, man ser att jag har en sämre sida. Alltså höger sida är ju sämre på mig. Och, ja, den är mer uppenbar helt enkelt. Och jag lever med personlig assistans också. Så att det finns ju stora uppenbara skillnader. Men vad har det inneburit för dig? Alltså du berättade ju att du kämpade med att få tillhöra någonstans. Vad har du tyckt att du har fått kämpa med mest? Ja, ofta så har man ju känt sig grupperad, att man hamnar med rullstolar och sånt där. Alltså bara folk som sitter i rullstol. Och det är ju fel, för att man vill ju vara som vilken annan människa som helst. Man vill inte tillhöra en grupp. Mm. Och det är det jag och Maria jobbar för. Mm. Vad vill ni mer? Ni säger att ni vill krossa myter. Mm. Om vi vandrar vidare på den vägen, vad tänker ni då? Det är så mycket som... För det finns så mycket folk som tror att de kan så mycket om CP-skador. Och det går vi emot. Jag menar, det är vi som har diagnoserna som sitter på kunskapen om det. Mm. Mm. Men vilka är fördomarna som ni möter då? Fördomar vi har mött är just det här att när många får höra ordet CP så har väldigt många en klar bild av hur en CP-skadad person är, att man till exempel sitter i rullstol. För jag har många gånger, om jag har kommit i kontakt med personer via sociala medier och så, som inte har sett mig, och jag talar om att jag har en CP-skada, då får jag nästan till 110% frågan, jaha, du sitter i rullstol. Mm. Och när man då talar om att man inte gör det, så blir det nästan att folk blir förvånade och en del väljer och kanske nästan inte vill jag prata. Man är inte intressant längre helt enkelt. Vad känner du då? Jag känner väl mer att... när jag var yngre så kändes det väl jobbigt. Idag känner jag väl mer att det är väl upp till dem att de inte vill lära sig mer helt enkelt. Men jag tänker också så här, och den fördomen kanske ligger hos mig själv och inte hos alla andra, men CP är ju också ett uttryck som man använder för så mycket olika saker. Är det någonting som har drabbat er? När vi var yngre så tog vi väldigt mycket åt oss. Jag tror Maria kan skriva under på det också. Att, vi tog väldigt mycket åt oss när folk sa CP. För att det är ju så negativt. Den har ju så negativt klang, ordet. Mm. Eller förkortningen. Så att man liksom tittar till väldigt mycket på folk som sa att så där får du inte säga. Och
liksom man blev ledsen. Nu är det en annan sak. Nu kan man slå bort det på ett annat sätt och inte bry sig om vad folk säger. Man får ju distans. Eller kanske till och med visa upp det. Hasse, bakom den kameran där jag pekar nu, om du är redo att visa vad som sitter tatuerat i nacken här borta. Bokstäverna C och P. Hur kom det sig att du valde att tatuera dem högt upp i nacken? Det börjar faktiskt som ett skämt. Jag är väldigt intresserad av tatueringar i allmänhet och så gillar jag Disney och så tänkte jag att från början skulle jag tatuera in Kalanka. Ja. Och då sa min stora syster, nej, kan du inte tatuera in CP istället? Och då bara, ja, men det gör jag. Och det är mitt sätt att visa att det här är hur jag visar självdistans. Mm. Du tar liksom makten över ordet själv. Precis. Mm. Ingen annan kan ju bestämma hur jag hanterar min CP-skada. Ingen annan kan bestämma hur Maria hanterar sin skada. Det är våra skador och vi har makten över dem. Vad får du för reaktioner? Alltså det är ju bara både positivt och negativt. En del som tar ju illa vid sig. Mm. Okej. Hur då? Ja, men det är som ett tecken på att de har inte kommit lika långt i bearbetningen av sina skador. Som alla är på olika ställen i bearbetningen av. Det beror precis på vart man är i livet. Mm. Och hur man har lärt sig acceptera. Vad vill ni att den här ska göra, den här boken? Ja, vi vill att den bidrar till en bättre människosyn generellt. Att vi ska acceptera varandras fel och brister. Vi ska liksom hjälpa varandra att få plats i samhället, den plats vi förtjänar. Och så vill vi att den ska få folk att förstå att alla personer är individer. Det spelar ingen roll vad man har för bakgrund eller om man råkar ha en funktionsnedsättning eller vad det är. Att se oss som de är. Jag vill bli sedd som Maria, Stina vill bli sedd som Stina. Sen spelar det ingen roll att vi råkar vara född med en CP-skada. Stort tack för att ni... Ja, både för att ni skrev boken och för att ni kom hit och berättade om den. Tusen födda tack. Med trasiga vingar, två liv, två CP-skador alltså.